Det är mycket arbete, rutinarbete kommer ersättas av AI. Eller att skriva offerter, svara på kunder och så vidare. Och det andra tror jag är att tänka också på stop doing. Måste vi göra allt det här vi gör idag? Nu har det gått exakt ett år sedan Håkan Samuelsson kom tillbaka som vd för Volvo Cars efter att externt rekryterade Jim Rowan fått sparken. Och Håkan Samuelsson är tydlig med vad han då tog tag i allra först. Det första man ska komma ihåg här, det var upptäckt att folk efter det här covid har fått en dålig vana att jobba hemifrån. Som jag tyckte, det var det första jag sa. Nej, nu är det tillbaka till kontoret som gäller. Och det av det enkla anledningen att jag är så övertygad om att spontan kommunikation och icke-planerade frågeställningar är det som ger oss kreativitet och ger oss förbättring. Och det går inte att sitta hemma och bara göra det man är tillsagd att göra. Hur har du märkt skillnaden? Ja, jag fick beröm av restaurangchefen och han tackade mig för nu hade beläggningen gått upp något enormt ner i restaurangen som tyckte att de hade mycket bättre lönsamhet nu. Så det var ju roligt att höra. Men kan man se något liksom konkret att det faktiskt har blivit bättre så att säga, internt samarbete, fler idéer, vad det nu kan vara? Det är väldigt svårt att mäta för jag har aldrig någon parallell liksom, i rörelset ute men inte gjort. Men jag måste nog säga att jag upplever att jag har en väldigt bra energi i bolaget och man känner ett bra engagemang. Och det är precis det är den stämningen som skapas när människor möts. Det är den svår att framkalla över ett teamsmöte. Mm. Om vi ska vara helt ärliga, är Volvo Cars idag i en starkare eller svagare position än när du lämnade som vd senast? Ja, det är svårt att jämföra. Så jag tycker ändå att under den här åren när jag varit här tycker jag vi ser en förbättring. Och det är väl inte på grund av mig utan det kan vara en organisation som jobbar mycket effektivare och bättre. Mm. Men vi har ju från utifrån fått faktorer som gör att vi har en tuffare situation. Så du har Kina-marknaden med det motvind för alla västerländska biltillverkare i Kina. De inhemska tar in på oss och det är svårare. Och där är väl ganska nöjd. Trots motvinden håller vi våra volymer tror jag bättre än de andra européerna. Så det har ju blivit tuffare. Mm. I USA vet vi också har blivit tuffare med tariffer och tullar och indragna stöd för elbilar. Så jag menar, 2 viktiga marknader både i Kina och USA är betydligt tuffare nu när jag kom tillbaka eller under det här året än det var sista gången. Ja. Vi kommer tillbaka till så att säga, omvärlden och omvärldsmarknaden. Vi börjar med att fokusera lite internt eller vad man nu ska kalla det. Mm. Vad är den största konkreta förbättringen som du har åstadkommit eller som ni har gjort här sedan du kom tillbaka? Nej, då är det väl igen att nu är vi tillbaka till kontoret. Det är liksom nummer 1 så alla är med i bussen nu ska vi åka. Och sen nummer 2 tycker jag att vi har ett väldigt starkt ledningsteam. Vi har gjort förändringar i ledningen. Nummer 3 så har vi ju dragit ner kostnaderna rejält som var nödvändigt. Så vi har minskat våra indirekta kostnader ungefär 5 miljarder under det här året. Och 3000 personer har ju lämnat bolaget så har ju liksom anpassat kostymen. Det tycker jag är bra och jag tycker jag också haft en ny organisation i Kina. För att möta det som nu pågår i Kina så har vi ju kört den verksamheten nu mycket mer som ett separat bolag. Så alltså vi har gjort en regionalisering. Så vi styr Kina-verksamheten över en styrelse. Vi utnyttjar mycket mer Geely-teknologi för att snabbt få ut så kallade smarta bilar som något verkligen kommer i Kina. Både med autopiloter och avancerade infotainment. Det kan vi få ut mycket snabbare med att använda Geely-teknologi i våra bilar. Mm. Så det är jag väldigt nöjd med också som jag har gjort under det här året. Ja. Vilka är de stora problemen om vi nu inte tänker liksom utanför utan det är internt som går att påverka? Vad kvarstår?
Vad har du att göra på jobbet så att säga, nästa 12 månader? Jag tycker det vi nu, om vi tittar framåt, det är att komma tillbaks och ha ett väldigt tydligt program som gör Volvo till ett mycket starkare företag via elektrifieringen och teknologiskifte. Så vi ska nu lägga fast ett produktprogram som innebär att vi runt 2030, där vi hade målet var helt elektriskt. Nu säger vi målet är, då ska vi ha ett helt elektriskt bilprogram som täcker vårt marknadssegment. Men det som är nytt, vi ska dessutom ha som ett backup-alternativ ska vi ha ett antal plug-in-hybrider för de kunder som ännu inte är redo att kunna ladda. Mm. Ni investerar ju enormt i elektrifieringen samtidigt som kassaflödet pressas. Vad ska ni göra för att förbättra kassaflödet helt enkelt? Jag tror en sak är att vi måste tänka annorlunda. Jag menar, traditionellt så börjar man kanske med en lång lista. Allt här skulle vi vilja göra. Och sen kommer det elaka controllers in och säger att det här måste ni stryka i. Det känns inte en för långsam och lite destruktiv process. Så vi nu tänker mer, det här är den ram som vi har råd med. Så vi pratar mycket om det, affordable frames. Och där har vi också då anpassat oss så att vi får ner investeringarna på den nivån där vi ska ligga. Och det innebär också att vi nu ser en klar förbättring på kassaflödet. Utvecklingen av det ser en positiv trend. Och det tror jag är kanske det nummer 1 finansiella målet som jag skulle vilja se att vi verkligen levererar. Och du pekar åt rätt håll, men vad behöver ni mer göra för att liksom ännu mer förbättra kassaflödet? Naturligtvis är det volymen att sänka marginalen eller få ner materialkostnaden i bilarna och förbättra marginalen. Och där är ju då vår nya bil är ju viktig, för när den kommer med nya plattformen en mycket bättre kostnadsstruktur i den. Men sen är det jobba naturligtvis med brand och kundupplevelse för att få upp även på prissidan. Så volymer, bättre marginaler är i grunden för kassaflödet, men sen måste vi också jobba vidare med att sänka våra indirekta kostnader. De här 5 miljarderna är ju liksom inte där vi kan stanna, utan vi måste se framför allt inom vår kontorsverksamhet måste vi se nu en produktivitetsförbättring varje år. Ja. Precis som vi har jobbat i verkstäderna hela tider. Och vad kan det vara? Hur kan man så att säga optimera och förbättra den? Det är mycket arbete, rutinarbete kommer ersättas av AI. Eller att skriva offerter, svara på kunder och så vidare. Och att kunna få in information mycket bättre än att ut och leta. Så AI är ett sätt, men det andra tror jag är att tänka också på stop doing. Måste vi göra allt det här vi gör idag? För om man tänker att vi ska göra allting vi har gjort tidigare, sen har vi alltid nya idéer. Så blir det on top och så växer man. Nu måste vi tänka också affordable frames. Så här många måste vi vara, kan vi vara, och då måste vi prioritera. Då får vi sluta göra andra saker. Så när folk slutar och går i pension och så vidare, så måste vi komma bort från det här att då ska vi ersätta alla dem. Utan då är det en impuls för att tänka till, jaha, finns det något där som vi kan göra på ett annat sätt? Kan vi organisera om och slå ihop funktioner för att kunna utnyttja en naturlig avgång för produktivitetsförbättring? Det tror jag är en jätteviktig grej om vi tittar framåt. Så att vi kan inte hålla på och jobba som vi tidigare gjort. Sen vart 50 år så gör vi ett stort paket och avskedar 3-4 tusen personer. Det tror jag är varken bra för vår kunskapsuppbyggnad eller för medarbetarmotivation. Utan det är naturliga avgångar, pensioner och liknande? Ja, som vi ska utnyttja för att få en kontinuerlig produktivitetsförbättring på säg 3% per år. Och sånt tror jag absolut är rimligt. Bara 3%? Ja, för med att säga att har en naturlig avgång kanske på en 5, så tror jag en viss ersättning kommer alltid till. Men minst hälften av den naturliga avgången ska vara en produktivitetsförbättring. Så vet jag inte exakt vad
den här naturliga avgången den varierar lite per år. Men säg minst hälften ska bli till produktivitetsökning. Om vi tittar på AI specifikt, ta exempelvis programmerare som säger att idag kan de få otroligt mycket mer gjort på mycket, mycket kortare tid. Är inte 3% lite väl låg ambitionsnivå? Jo, det är det säkert inom vissa områden. För jag menar, om man har den typen av förbättringar så är man naturligtvis betydligt högre. Och inom vissa områden kanske man till och med är på stop doing. Så det finns nog i hela verksamheten man kan ifrågasätta, måste vi överhuvudtaget ha sånt. Så, men ett genomsnitt, och dessutom som ambition att vi inte ska komma in i varsel och nya paket, utan att man gör det här kontinuerligt skulle vara mycket, mycket bättre. Och du vet, procent på procent brukar bli rätt så mycket ändå. Så efter 5 år om man har en vana och blir bättre så det är det vi behöver. Och vi vet faktiskt hur det här går till, för jag har gjort det i verkstäder ända sedan Hedenhös. Ja, men det är ändå, vad ska vi säga, kultur. Man måste ha ett mindset snarare kanske här för att tänka ständiga förbättringar också på i kontorsmiljö. I industrin är man van med detta. Hur tänker du att man ska få in detta i... Jag tror du kan ha sådana här ord. Alltså några ord som visar vägen tror jag är affordable frames istället för wishlists. och sen liksom stop doing, organisera om, förbättra istället för att bara direkt återanställa. De två tror jag, tankegångarna tror jag hjälper för att komma på rätt riktning. Förväntningarna på EX60 är väldigt höga. Men hur stor är risken att den snarare flyttar kunder internt än att ni attraherar nya kunder? Ja, alltså vi vill ju att den ska ta kunder inom Volvo Cars, för vi vet ju naturligtvis att våra kunder också kommer att bli intresserade och gå över från en bensinbil till en elbil, så självklart är det, men vi har ju en ambition, hela idén med elektrifieringen skulle jag vilja säga att vår marknadsandel i det elektriska segmentet i förhållande till vår marknadsandel vi hade ska vara minst det dubbla. Och då måste det naturligtvis också ta nya kunder. Men det finns ju många kunder som redan kör elektriskt men som ser, ja men vänta, den här bilen ser ju bättre ut än den jag har idag. Och vi har ju många stora volymer ute i den här klassen. Vi kommer ju nu gå in precis där det finns mycket elbilar. Tesla, vi har ju BMW, Audi. Så självklart räknar vi att ta kunder även från dem. Men vi ser att marknaden som helhet är ändå lite svag. Vad är det som saknas för att bilmarknaden ska ta fart igen? Jag tycker lite, om man läser tidningar, tycker jag man får lite negativ bild också av elektrifieringen. Alltså den är rätt så stabil förra åren. Jag kommer inte ihåg procentsatsen, men jag tror över 20% i Europa i tillväxten i elbilsegment, så den är bra. Och nu med hela den här krisen i Mellanöstern tror jag, svårt att säga att det är något positivt med den, men jag tror i alla fall att det är en reminder att det här, vårt oljeberoende är nog ändå något som man skulle kunna lösa med elektrifieringen. Och då får det också CO2-reduktion, väldigt enkelt att mäta. Mindre ton olja importerad till Sverige så blir vi bättre på CO2. Så det tror jag kommer också hjälpa oss. Sen ska vi inte glömma bort de här driftskostnader för en elbil, tror jag liksom underskattad fördel. Och den här fantastiska upplevelsen att du har en elbil varje gång du kommer ut på morgonen är den fulltankad. Ja, men det skulle man ju vilja ha med en bensinbil också. Någon hade varit där på natten och tankat upp den. Och det vore ändå bättre om det vore gratis. Och det har vi nu i Sverige tillsammans med Vattenfall har vi den modellen att i X30 men även andra elbilar kan du få gratis ström laddat gratis hemma via då om man byter till Vattenfall som elleverantör. Det märks att du är väldigt lyrisk och tror stenhårt på elbilar. Och så här, varför har inte alla varför tror inte alla som du, tror du? Nej, men det är väl nya. Alla var inte lyriska heller för telefoner med touchscreen. Jag kommer ihåg när de klagade och ville ha
plastknappar och på sina telefoner. Men så ny teknologi tar en tid, och jag tror också att man måste testa. Och det som stödjer mig där, jag har faktiskt inte hört någon kund som har kört elbil som säger att nej, det där var ingenting för mig, jag går tillbaka till bensin, utan väldigt tydliga signaler i andra riktningar. Jag skulle aldrig vilja ha något annat än el nu när jag lärt mig. Men det är bara en hake, man måste ju kunna ladda bilen. Så jag menar, bor man i stan och parkerar på gatorna, då förstår jag att man har ett problem. Men då kanske man jobbar på ett ställe där du pluggar in när du kommer till jobbet, så löser det på det sättet. När du senast slutade på vd-posten så gjorde ju styrelsen en extern rekrytering. Vad tror du? Kommer det bli en intern rekrytering nu? Ja, jag tror det ska vara en rekrytering som gör att vi kan fortsätta att driva utvecklingen av bolaget i den riktningen som jag nu försöker lägga fast. För jag tror det känner jag lite som min uppgift. Lägga fast en kurs för Volvo som är ganska stabil framåt och inte ska behöva omprövas eller ifrågasättas. Och det gäller att ha en kandidat som kommer in som fullföljer det jobbet. Och det kan ju vara en kandidat som redan finns ombord, men det kan ju också vara någon utifrån. Men jag tror det är ganska viktigt att man förstår industriell verksamhet. Det tror jag är ett krav. Och dessutom en fördel om man har liksom någon form av koppling till svenska språket och svensk kultur. För mig varumärket är ju ändå väldigt svensk, bygger på svenska värderingar. Det är faktiskt en styrka i varumärket, och jag tror det är bra om man har förståelse för det skandinaviska också. Mm. Jag tänkte också fråga lite om Geely. Hur självständigt är Volvo Cars idag? Jag skulle påstå att det är ett börsnoterat självständigt företag som har en stabil ägare i form av Geely Holding och Erik Lie. Och som också har möjligheter att utnyttja då de synergier som det innebär att ha det unika ägarskapet. Så alltså, det tror jag man kommer att se mer och mer som en styrka. Och lite var inne på det redan, hur vi gör våra bilar i Kina till exempel. Kunna göra dem smartification i dem som kineserna säger. Och det behövs ju då mjukvara som är absolut anpassad för Kina. Det är inte så lätt om man inte skulle ha haft den här kopplingen som ett konkret exempel. Så ett självständigt företag med en stabil kinesisk ägare och en unik möjlighet till fördelar, synergifördelar med ett kinesiskt bolag. Ja. Det finns ju flera bolag inom Geely. Geely Holdings och Geely Auto. Kan du förklara för den som inte är riktigt insatt vad som är vad här? Vi samarbetar ju, om vi har definierat ett samarbete med Geely Group och andra bolag, till exempel Lynk & Co har vi ett samarbete när det gäller distribution i Europa. Vi samarbetar med Geely Auto när det gäller utvecklingen av bilar i Kina. Gemensamma komponenter, plattformar och mjukvara. Med Geely Holding har vi mer rollen som den stabila ägaren som naturligtvis hjälper till också att koordinera samarbeten. Men samarbetena görs ju bara om det finns en fördel för Volvo, som vi också har en form av related party-relation som innebär att vår styrelse kommer ju godkänna samarbeten som är positiva för Volvo, men inte om det är en negativ för Volvo. Hur mycket press upplever du från ägaren på aktiekursen? Nej, jag menar en stabil ägare i ordet stabil är väl också just att man har en långsiktig syn på det. Så jag menar aktiekursen självklart, men inte på kvartalsbasis, men självklart vill vår huvudägare se en positiv utveckling av aktiekursen på samma sätt som jag tror alla inom bolaget här vill se det. Mm. Om EX60 blir en succé, räcker det för att ändra marknadens syn på Volvo Cars?
Nej, det tror jag faktiskt inte, även om det är en väldigt viktig del, för det kommer ju ge trovärdighet i vår elektrifieringsstrategi. Man ser att den här nya plattformen levererar de marginaler som jag har sagt, den levererar den kvalitet och kundprestanda som man har sagt. Så det är ju viktigt. Men jag tror även aktieägarna vill ju se operativ performance. Och det är väl det som vi bedöms efter huvudsakligen idag. Och alla analytiker tycker jag har en väldigt bra och rättvis syn på hur vi presterar. Det som en huvudägare, och jag tycker även alla aktieägare också måste värdera, är naturligtvis vilka bilbolag kommer att vara starka om 5 år. Ja, vad har man för strategier? Hur kommer man att leverera på dem? Den delen tycker jag är någonting som är viktigt för oss att föra fram till analytiker och aktieägare på ett bättre sätt. Avslutningsvis här, om vi tittar de närmsta 12 månaderna, vad är det som kan gå fel? Ja, den listan tror jag är väldigt lång. Jag försöker mer tänka på vad är det vi ska göra för att minska risken att det går fel, men framförallt öka möjligheten att det går bra. Och lite har jag ju varit inne på det, och lägga fast nu en plan för vad är det för bilar vi behöver ha och utveckla fram till 2030 för att då ha ett heltäckande elbilsprogram till våra kunder. Plus de här 2 backup-lösningarna, om vi kallar det så, brygglösningarna med plug-in-hybrider. Det är viktigt att vi nu lägger fast. Det tror jag det är absolut viktigaste. Plus naturligtvis jobba med det här, det var inne på också, att få en organisation som inte bara är kostnadseffektivare men som också presterar mer. Få upp delaktighet, få upp motivation, förklara och tydliggör för alla i organisationen vår riktning framåt. Det tycker jag är mitt huvudfokus nu för det här året som kommer, så att det blir så tydligt som det överhuvudtaget möjligt. Är motivationen lite låg på sina ställen? Eller vad? Nej, den är hög som jag sa. Att jag upplever att det har blivit mycket bättre, men det är självklart allting kan bli ytterligare bättre. Och kanske inte motivationen framför allt, men jag tror tydligheten. Så det är väl något som jag får jobba med och övriga i ledningsgruppen. För jag tror man kan utgå från att medarbetare i en organisation kommer att alltid vara fullt fokuserad på att göra rätt. Det är ingen som vill göra fel. Så för att få upp speeden i utvecklingen tror jag det är viktigt att vi är tydliga. Det är det här vi ska göra, och tydliga också på var vi bör göra mindre eller till och med inte göra alls. Stort tack Håkan Samuelsson för att du var med i EFN. Tack själv. Och med det säger vi tack till er som har tittat. Gå gärna in på efn.se och prenumerera på vårt nyhetsbrev.